följa kanten här till höger runt, så kommer vi till en sandstrand där vi kan gå i land och fika. Att jobba ideellt som ledare i friluftsfrämjandet ger mig möjlighet att dela med mig av allt det positiva som det innebär att ha ett aktivt friluftsliv. Min roll som ledare är att hjälpa de som behöver och också se till att alla får en positiv upplevelse. Oavsett om man tycker om vinter- eller sommaraktiviteter, om man är nybörjare eller erfaren, så finns det något för alla i friluftsfrämjandet. Det är tack vare alla lottköpare som friluftsfrämjandet kan fortsätta att utveckla och stärka sin verksamhet.